Ja, vad härligt. Första utmaningen var att porta presentationen från min Windows-maskin till Mac. Så vi får se och håll tummarna att allting fungerar nu. Så jag heter Susanne Timsjö och jag jobbar på ABB på forskningssidan inom det området som vi kallar för User Experience. Så vad är User Experience då? Det handlar ju om, och jag tycker det passar väldigt bra ihop med det här spåret, den digitala människan. För vi är i varje fall väldigt, vad ska jag säga, användarfokuserade där vi jobbar. Så vad vi gör är att vi är ute mycket hos kunder, ute i fält och studerar hur våra användare jobbar med våra produkter. Vad är deras egentliga syfte med deras jobb? Sen försöker vi ta fram enkla att använda, effektiva att använda, också roliga att använda produkter och system och tjänster inom ABB. Så det är lite av vår innovationsprocess kan man säga. Ja, jag kommer bara köra på i raketfart. Sen har ni några frågor och så där så kan ni alltid räcka upp handen under tiden. Och, så vi kan ha en liten dialog. Annars kan vi ta det på slutet. Först vill jag bara visa ABB är ett gigantiskt företag. 145 000 människor som jobbar där. Och finns i över 100 länder. Och om man tittar på forskning och utveckling då så har det satsat otroligt mycket pengar inom forskning och utveckling. Ända sedan 2007 har det ökat med 68%. Vi har forskning i 7 olika länder till exempel. Så det är ett väldigt globalt företag. Om man tittar på forskningssidan då, så finns vi till för att vi ska säkerställa att ABB håller sig på en tekniskt, vad ska jag säga, marknadsledande position. Bibehåller den och förbättrar den. Vad vi också gör väldigt mycket är att samarbeta med olika forskningsinstitut och olika universitet för att applicera den forskningen som pågår in i industrin. Om man tittar på just det här med att applicera så applicerar vi också. Vi har ju liksom ingen basforskning och ni kommer ju, när jag pratar här kommer ni nog inte tycka att det låter som det är speciellt mycket forskning. Vi applicerar väldigt mycket in i ABB där vi tror att vi kan skapa ett mervärde. Och om vi då tittar på forskningscentret i Sverige som jag jobbar på så är vi 270 medarbetare, lite drygt. Och vad som är viktigt på forskningssidan och vad vi strävar väldigt mycket efter är den här mixen. Och då är det en mix av olika nationaliteter, mix av kön, mix av olika kompetenser. Så vi har, det är inte 100% doktorer som jobbar på forskningssidan utan ungefär 58%. Och sen är det också, vi strävar, det är ju fortfarande mindre, färre kvinnor i det här yrket för det är väldigt tekniskt och det finns färre kvinnor att anställa. Men vi ligger fortfarande på ungefär 20%. Vad vi också mäts på är publikationer och hålla sådana här presentationer som jag gör nu. Vara ute och träffa folk, vara ute hos kunder. Så synlighet är viktigt. Och vad vi också gör är att ta mycket patent och försöker, vad ska vi säga, protect våra uppfinningar om man säger. Så det är lite på vad vi jobbar med. Men vi jobbar inom projekt. Sen tänkte jag bara, när det gäller den här mixen så tycker jag det är så bra att bara lyfta upp det team som jag är ansvarig för på Corporate Research. Sen är jag också så glad eftersom vi har Björn här som har jobbat på ABBs forskningssida. Så hej Björn, nu är inte du med på den här bilden längre, men du har varit där. Så, ja precis. Men jag tycker den är ganska bra bara för att beskriva just mixen av människor och mixa olika typer av kompetens som vi har i gruppen. Så jag är en energetic giant, liten, men har mycket energi. Sen har vi Maria här och det kopplar väldigt bra ihop med det tidigare föreläsningen som ni hörde. Så hon har doktorerat inom människa-robot-interaktion. Och det är ett område som blir allt mer viktigt. Och ni såg den här visionen som presenterades i förra föreläsningen som då beskrev ABBs vision där vi hade människor och robotar som samarbetar. Den roboten, Yumi kallar vi den, och den finns ute som produkt just nu. Så att det är ett område, just det här med kollaborativa robotar som vi jobbar mycket med. Och just Maria då inom människa-robot-interaktion är ju väldigt, en väldigt viktig kompetens att vi har i gruppen. Sen om vi tittar på Jonas här, han är vår tech-nörd. Som jag pratade om så applicerar vi väldigt mycket forskning. Väldigt mycket teknik där vi ser att vi kan skapa ett mervärde. Och då är det viktigt att man håller koll på vilken teknik finns ute på marknaden nu som vi kan dra in. Vilken teknik använder man i spelvärlden till exempel där det handlar om att faktiskt fånga användaren. Så han är våran tech-nörd. Och sen har vi Veronica, henne kallar vi vår artistic hacker. Och det är kul också, nästa föreläsning som är mer inriktad mot konst. Veronica här, hon har läst på Konstfack och är en
datatekniker. Så just de två kompetenserna förenar varandra ganska bra i vår grupp. Sen har vi vår UX Yoda Petra. Vad som är viktigt, vi jobbar ju efter att förstå människan, förstå användaren. Och det kanske man inte gör bäst när man har en datateknisk utbildning. Petra här, hon har läst beteendevetenskap och datateknik. Så hon har det här, vad ska jag säga, mer psykologiska förståelsen. Och sen har vi då Alvaro här, vår game artist. Så, vi jobbar ju mycket med, vad ska vi säga, tangible results. Alltså vi försöker ta fram vår forskning, inte i form av rapporter, utan i form av resultat som du faktiskt kan ta på. Därför är just mjukvaruutveckling och även hårdvaruutveckling till viss del viktig. Om man tittar på game artist, så Alvaro har en väldig kompetens när det kommer till vad ska jag säga, spelteknik. Hur använder man den? Hur kan vi applicera den och skapa tillämpningar för industrin? Han har vunnit en Nintendo Award och kommer från Spanien. Sen har vi Goga här. Hon är väldigt inriktad mot miljö och brinner för miljöfrågor. Hon tog till exempel fram en app som drevs av... Ja, jag går inte in på det. Men hon brinner för miljön, vilket också är väldigt viktigt. Sen har vi vår mobile maniac Elina här. Hon kommer från Finland. Hon har jobbat tidigare på Nokia Research. Gick inte så bra, men nu är hon på ABB och gör underverk. Hon har blivit årets uppfinnare i flera år i rad. Sen har vi vår adventurous researcher Sad som har jobbat inom informationsvisualisering, vilket också är väldigt viktigt för vårt område. Hur visualiserar man stora mängder data på ett sätt så att det går att dra, vad ska jag säga, rätt beslut baserat på det? Och sen så har vi då Camilla här på sidan. Hon är, vad ska jag säga, den här gruppen och vad vi jobbar inom består både av interaktionsdesign, industridesign och tjänsteservicedesign. Och om vi tittar på Camilla här så är hon våran industridesigner. Om ni sen går och kollar på Yumi-roboten, den här roboten, tvåarmade roboten som är gjord för att samarbeta med människor, som ni såg i förra föreläsningen bara på som skissbild, så är Camilla har varit med och designat den ihop med en. Ihop med Kenny och vunnit en Red Dot Award för det. Så just designen är också väldigt viktig. Nu har jag pratat väldigt mycket, men jag tycker det är rätt intressant bara för att ni ska få en bild av vilka kompetenser vi jobbar inom och vad vi tycker är viktigt. Sen har vi då tre nyanställda här och det visar lite vad ska jag säga, hur vi tror att det här området håller på att utvecklas. Så jag kommer visa några exempel på det. För tidigare har det varit traditionellt så att user experience kommer mycket från usability-grenen som är väldigt starkt sammankopplad med mjukvaruteknik. Men det här håller på att ändra sig lite och det blir mer och mer att vi interagerar med Internet of Things och allting, så kommer vi interagera inte bara med en traditionell mjukvaruapplikation. Så just den här user experience blir nu integrerad i allting, så det blir mer människa-allt-interaktion eller människa-sak-interaktion som blir viktig. Och det är där det är viktigt att få en användarupplevelse. Så att det blir liksom både mjukvara och hårdvara och elektronik som blir i ett. Och det är där vi kommer få, vad ska jag säga, det är viktigt att den interaktionen blir så bra som möjligt. Så vi har här en maker, alltså vill skapa saker själv. Man kan använda 3D-printer och så vidare och göra sina egna uppfinningar. Vi har en designer och sen en som är expert på elektronik. Så ni ser, en väldigt liksom kompetensmässigt bred grupp. Nu tänkte jag bara visa en film först som bara jag tycker visar på ett bra sätt varför vi jobbar inom det här området. Kanske ska... Ah!
Ja, så det handlar, vad vi jobbar mycket om är att ta fram system och produkter som passar användarens behov. Den här lilla grodan kunde ju inte alls hantera det här systemet, medan det var bra anpassat för den här stora paddan, kan vi säga. Och det finns faktiskt vissa likheter, fanns i varje fall med industrin och den här filmen. Och sen är det lite gamla, det här är otroligt gamla exempel. Och jag vet inte, kanske ni är för unga för att ha upplevt det här. Jag har i varje fall använt de här. När det här är exempel då som visar på exempel där man inte har tänkt på användarens behov egentligen. Så först är ett exempel där man vill ha hjälp med någon fråga, och helt plötsligt måste man välja vilken databas man vill använda för den här hjälpen. Och det som användare vill man ha hjälp, jag struntar fullständigt i vilken databas som Office väljer att lagra informationen eller hämta informationen ifrån. Sen den här flytande menyn, det var någonting som jag när jag jobbade som mjukvaruutvecklare blev otroligt frustrerad på. Helt plötsligt hade jag dragit loss den här menyn och sen så tog det mig, jag vet inte, 5-10 minuter och få tillbaka den på rätt ställe igen. Så att den skapade en cool flexibilitet som man tyckte som utvecklare, men som slutanvändare så var det helt värdelöst. Det här går fortfarande att göra, låsa startmenyn så att den täcker halva skärmen. Och det, hade det funnits någon nytta med det så hade det varit bra, men ikonerna är fortfarande så där små. Här är ett exempel från ABB som jag såg när jag var ute hos en kund. Och det var så att man, i ABBs styrsystem 800X så har man en väldigt kraftfullt koncept med en kontextmeny. Så om man högerklickar på ett objekt så får det upp alla de alternativen som gäller för det här specifika objektet. Jättebra, och ser jättebra ut i demomaterial och så vidare, och är väldigt kraftfullt. Men hos kunderna är det så att det är så många alternativ så att det går ner nedanför skärmen här, så att de kunde inte välja de viktigaste alternativen. Det är sånt här som man missar om man inte vet vem man designar för. Och här visar ungefär hur det stora företag ser ut, och det gäller ju inte bara ABB. Du har en slutanvändare på en sida, den har ett behov, måste kommunicera till nästa person i linjen. Nästa person kommunicerar till nästa, och sen så tills det når själva produktutvecklaren så har det varit, ja, säg 7-10 steg. Så det är väldigt mycket viskleken. Och det är väldigt stor chans och väldigt stor risk att det blir faktiskt inte blir som användaren hade tänkt sig. Och jag vet, för jag har suttit där och brainstormat krav från kunder, funderat på vad jag vill utveckla. Så vi har säkert utvecklat den här flytande menyn också. Så att vi jobbar väldigt hårt med nu på ABB, och det är att skapa en sån här direktlänk mellan en slutanvändare och produktutvecklare för att man ska designa rätt från början. Och också en annan viktig del att man jobbar på det här sättet är, om man nu sitter i en sån här miljö och designar lösningar som ska fungera i en sån här miljö, så är det ganska, man sitter väldigt långt ifrån verkligheten. Så det är viktigt att man har känsla för vad man designar produkter för. Det här är vår process. Som jag har varit inne på, studier, observationer, intervjuer. Och här är det inte så att vi går ut och frågar vad vill kunden ha. Utan att man faktiskt försöker fundera och hitta vad är kunden intresserad av att uppnå. Vad är liksom själva huvudsyftet med användaren och kundens jobb. Sen gör vi den här teknikscoutingen som jag kommer gå in på. Sen har vi då prototypbiten där vi tar fram resultat man kan ta på för att sen utvärdera och se om vi har lyckats. Här är ett exempel, collaboration table. Det här började på SCA. Då hade man problem, man hade då whiteboards och så hade man huvudnyckeltal som man hade skrivit ut. Och det tog den här ansvarige, vad ska jag säga, skiftledaren ungefär 30-45 minuter att förbereda de här morgonmötena. Det var gammalt data, man stod och diskuterade, det var svårt att få upp någon liksom energi i de här mötena. Så vi tittade på vad kan man då använda sig för typ av teknik. Här är en spelmotor, och det här projektet är från 2010. Sedan applicerade vi den, utvecklade den här prototypen som ni kommer se, och det är Interactive Institute som har tagit fram den här prototypen. Ett forskningsinstitut som vi samarbetar mycket med, och här ser ni hur de använder den i kontrollrummet. Och den här har vi då uppdaterat grafiken ytterligare på. Och här är den baserad på en spelmotor som heter Unity 3D. Så det här har då utvecklats vidare som en produkt där man har ersatt grafiken. Och tanken med den här är att man hela tiden har en bra överblick hur det går i industrin baserat på vilka huvudnyckeltal som finns. Japp. Och sen, nu tänkte jag gå in lite på
teknologiscouting. Vad är det för tekniker som gör att, vad ska vi säga, vi som människor, vi som användare kan, eller vad ska vi säga, vad är det för teknik som kommer som gör att vi kan skapa nya tillämpningar? Någonting som det pratas väldigt mycket om, men som inte är kanske direkt det här spåret, är ju den nästa industriella revolutionen och varför det pratas så mycket om det. Men de teknikerna som utvecklas är fortfarande ganska väldigt intressanta, för vi har Internet of Things, vi har en bra, vad ska jag säga, kommunikationsinfrastruktur. Genom att samla stora mängder data i någon typ av molnlösning så kan vi via algoritmer skapa mer intelligenta produkter. Självmedvetna produkter. Och också det här med mobility. Genom att vi alltid går och har med oss en mobiltelefon kan vi utnyttja den på ett nytt sätt. Det är ganska intressant när man står som talare också. Jag har kollat på det många gånger. De flesta sitter ju med sin telefon samtidigt som de sitter och lyssnar på en föreläsning. Det är också ett sätt som vi förändrar oss egentligen. Och kan man dra nytta på det på något annat sätt? Jag vet inte. Sen en annan sak som också är kopplad till den här nästa industriella revolutionen är att vi har en ny typ av generation som växer upp. Om du tittar ut i industrin idag så är det typiskt, det finns väldigt många 50-talister, 60-talister som jobbar i industrin. Vad händer när de går i pension? Vi får en vad ska jag säga, vi kommer få in en helt ny typ av användare i industrin. Och hur ska vi kunna, vad ska jag säga, anpassa våra produkter och ta tillvara på deras kompetens på ett annat sätt? Och det här, och samtidigt då som priserna går ner och datorkapaciteten går upp. Så det här är sånt som liksom styr den här industriella revolutionen. Men det handlar om att vi måste skapa rätt typ av tillämpningar baserat på ett behov vi ser hos användare. Sen har vi då andra olika teknik, vad ska vi säga, tekniktrender som gör att vi kan skapa nya typer av digitala lösningar. Bärbara interface till exempel, kan vi applicera dem i industrin? Det är sånt vi tittar på. Kan vi kanske använda dem för att skapa säkrare, en säkrare miljö för våra operatörer? Kan vi använda dem för att ständigt se vart våra fältoperatörer befinner sig? För att kunna säkerställa att vi i en kritisk situation, att de kan ta sig ut från fabriken till exempel. Hur kan vi applicera den här tekniken? Eye tracking. Det är någonting som är inbyggt, i varje fall i många Lenovo-datorer så har du eye tracking inbyggt från början. Kan man använda det till exempel i kontrollrummen för att kunna se om en operatör har sett en kritisk situation innan den faktiskt inträffar? 3D-printing sa jag ju tidigare som är som någon trend som ändrar att vi kan göra snabba prototyper och man kan även med de allra bästa skrivarna skriva ut reservdelar och så vidare. Sen har vi augmented reality som jag tänkte visa ett exempel på. Vet alla vad augmented reality är? Här har vi digitala... ja, nej, men det, man förstärker verklighet med digital information. Jag kommer visa ett exempel. Så du blandar, vad ska jag säga, fysiska verkligheten med digital information. Jag kommer visa ett exempel här senare. Något som också kommer väldigt mycket är haptik. Du kan börja utveckla mjukvara där du faktiskt får en fysisk återkoppling. Och det påverkar ju såklart användarens upplevelse som vi jobbar väldigt mycket med. Om man då tittar i industrin, jag kommer gå in på det lite grann om jag hinner. Till exempel förr i tiden då körde du i industrin med hårdtrådade system. Du kände verkligen när du stängde en ventil. Du kände när du startade en motor. Nu styrs allting via datorapplikationer och du har tappat den här känslan som operatör. Kan du då via mjukvara istället, vad ska vi säga, återväcka den här fysiska återkopplingen och känslan av att du faktiskt styr en industri, så är ju det någonting som i varje fall är intressant att vad ska jag säga, forska kring. Hur skulle det förändra och förbättra operatörernas arbete? Tangibles är just det här att använda oss av att ta fram fysiska produkter. Sen har vi ju mer naturliga interface. Vi styr mer och mer med gester. Jag menar, vi kan applicera en Kinect-kamera i vårt kontrollrum. Och sen kan operatörerna kanske styra sin process med gester istället. Om det nu skulle vara vettigt. Det var lite kort. Sen tänkte jag visa här. Det här tycker jag är så roligt. För Björn är ju här. Det här är Björns exjobb. Vi jobbar ju väldigt mycket med exjobbar. Och Björn gjorde sitt exjobb här innan han började jobba i gruppen. Så här har vi Björn in action. Och just här så spelar han, serviceingenjören ska gå ut till roboten. Men det är väldigt svårt att se robotens säkerhetszon. Idag så måste du ta fram din tablet, jacka i den och titta på programmet i datorn.
Vad Björn gjorde i sitt exjobb var att applicera augmented reality och ha bildigenkänning, eller vad ska jag säga, 3D-modellgenkänning i bästa fall, så att den skulle identifiera roboten för att sen projicera säkerhetszonen som roboten faktiskt rör sig i. Och då kan ju den här underhållsingenjören snabbt se, okej, i vilken zon rör roboten sig i just nu. Jag hoppas jag beskrev ditt exjobb tillräckligt bra. Men det är ett exempel här på hur man kan applicera augmented reality. Så ni ser, han använder tableten och sen är då säkerhetszonen projicerad via kamerafönstret. Mm. Så det var ett exempel. Vi får se om jag kan gå vidare. Lite andra exempel på koncept och prototyper som vi har utvecklat som är kopplat mycket till människan. Tycker jag det här. Och det som jag tycker är intressant i industrin nu, och vad jag ser som en liten typ av förändring, är att vi tidigare, vad ABB har till exempel, så kan man köpa kontrollrum där du har belysning som ändrar färg beroende på hur stressat det är i systemet. Alltså hur många larm har vi i systemet just nu. Så du får en, vad ska jag säga, dov, röd känsla i kontrollrummet när det är en kritisk situation. Och sen går det från grönt till blått till exempel. Så det är någonting som finns idag. Och som är väldigt bra, för du kan faktiskt då, du vet då om du är nära kontrollrummet, om du inte ska gå in och störa till exempel. Men vad det här gör istället, det här konceptet, är att istället utgå från människan och hur stressade faktiskt operatörerna, inte systemet. Så vad du har här är två sensorer som man sätter på ryggen som mäter den fysiska stressen hos en operatör. Ju mer stressad operatören blir, desto rödare lyser de här lysrören som ni ser till höger. Och det går ifrån då grönt till gult till rött. Och det här utvecklade vi tillsammans med Mobile Life. Och testade det på kraftvärmeverket i Västerås. Och de tyckte det skapade väldigt mycket skratt. De gick och försökte stressa varandra lite och se vem är vem. För det var inte så tydligt att se vilken operatör var vilken lysdiod. Så de ställde sig nära varandra, kollade om någon blev nervös, gick bort därifrån. Sen var det någon som gick och tryckte på den här svarta knappen där på framsidan. Då kastades de om igen och så fortsatte det sådär. Vad vi inte hade tänkt på, vad som det användes mycket till, var att se vilka operatörer är inne i kontrollrummet just nu. Hur många kollegor har jag i kontrollrummet just nu? För när man lämnade kontrollrummet så lyser de blått. Ett annat koncept som vi har tagit fram som är mycket kopplat till människan är den här säkerhetsvästen. Så den har inbyggda sensorer för att mäta yttre parametrar, och sen har den också en del, det här var innan de här typiska armbanden och klockorna kom, men den mäter också en del fysiska parametrar på dig själv. Och tanken med den här är att vi skulle säkerställa att fältpersonal faktiskt är säker. Kunna larma dem, att fältpersonalen också ska kunna larma. Så en intelligenta kläder kan vi säga, för att säkerställa säkerheten hos våra fältpersonal. Och den här har vi då utvecklat lite mer på ett sånt här, vad ska jag säga, tangible way. Och lite kopplat till det här jag sa, att det blir nu mer fysiska enheter. Så vad det här är en docka som då representerar en fältoperatör. Det är en liten fältoperatörs avatar. Och vad ni ser i ögonen är fältoperatörens aktivitet. Hjärtat visar fältoperatörens puls. Samtidigt som pulsen slår så vibrerar också dockan lite grann. Det här skulle ha varit en film, men det funkar tyvärr inte på macken. Och ute i händerna här ser ni temperaturen. Vad har fältoperatören för temperatur just nu? Så det här var ett lite intressant koncept. Så egentligen så gör den i stort sett samma sak som den här västen, utom att mäta den här yttre temperaturen som vi fortfarande tänker oss att... Det är en utbyggnad på samma tema kan vi säga. Vi kallar den här för The Reversed Voodoo Doll. Jag har tyvärr inte med mig den nu då. Men tanken är ju då att fältoperatören har ett sånt här smart armband på sig eller en klocka. Och sen så visas då den här fältoperatörens hälsa i dockan. Och det här var ungefär allt jag tänkte säga. Jag skulle kunna prata 30 minuter till, men jag har bara 30 minuter. Men det här var lite smått och gott ifrån ABB och det området som vi kallar för User Experience. Stort tack! Fantastiskt!